IF Metalls förbundsjurist Darko Davidovic pekas ut som en lögnare i flera avseenden av tidningen Dagens Arbete. Han ska inte ha den juristutbildning som han utgett sig ha och har sysslat med sidouppdrag som stått i konflikt med hans plikt som toppjurist för det stora facket. Trots mer än fem års påstådda studier har Darko Davidovic endast högskolepoäng motsvarande lite drygt två terminer. Flera av dessa år på olika universitet och högskolor finansierades dessutom av IF Metall. En grundkurs i rättsvetenskap är påbörjad, men inte avslutad skriver Dagens Arbete, med hänvisning till officiella studieintyg. Till tidningen säger bara att det är självklart han har studerat den tid han påstår sig ha gjort men kommenterar inte sina högskolepoäng. Istället påstår han att han inte tog ut en juristexamen eftersom han inte ville slutföra det sista momentet, att tjänstgöra som tingsnotarie. Dagens Arbete påpekar dock att något sådant moment aldrig varit en del av hans påstådda utbildning. Tvärtom så måste man först få en juristexamen för att vara tingsnotarie. David har också varit inblandad i en rättstvist om en markaffär i Eskilstuna där han köpte upp ett flertal tomter för att kunna sälja till en exploatör som ville bygga villor. När exploatören inte fick tillstånd av kommunen att bygga vägrade dock David gå med på en prissänkning trots att bygget var ett villkor i deras kontrakt för att köpet skulle gå igenom. Han vägrade också lämna tillbaka sin handpenning på 3,5 miljoner kronor. Han menade att fastighetsvärdet var detsamma även om köparen inte skulle få bebygga marken. Detta fick han betala för i tingsrätten där han försattes i djup skuld på flera miljoner kronor på grund av härvan. Av hans lön från IF Metall så går idag nästan två tredjedelar direkt till Kronofogden skriver Dagens Arbete. Enligt tidningen ligger Davidovics skuld idag på 4,8 miljoner kronor. Samtidigt har Davidovic som jurist företrätt flera privatpersoner och företag i olika rättsfall och bland annat försvarat en krögare med misstänkta kopplingar till kriminalitet för att denne skulle få behålla sitt alkoholtillstånd. Han har dessutom varit inblandad i en lång rad olika bolag som sysslat med bland annat byggen där han sett som användbar för att ha varit något av en politisk kändis. Darko Davidovic har jobbat som IF Metalls förbundsjurist sen 2011 medan Stefan Löfven var ordförande. Han har figurerat flera gånger i samband med debatter om kollektivavtal och arbetsvillkor. Han är den som företräder IF Metall och deras medlemmar i Arbetsdomstolen. Darko Davidovic sammanfattar sin karriär för Dagens Arbete med att säga citat “Anledningen till att jag är där jag är i mitt yrke, det är för att jag löser otroligt mycket tvister. Jag har i princip ingen tvist som är olöst”. Slutcitat.